Välkommen hit till Studio Katarina. Idag har vi bjudit in journalisten och programledaren Kattis Ahlström och vi ska prata om en annorlunda jul. Med oss har vi också musikern Linnea Olsson och Sofie Livbrand. Och du är hjärtligt välkommen. Välkommen hit, Kattis. Tack. Du är journalist och programledare. Hur skulle du mer beskriva dig själv? Vad skulle du säga att du arbetar med? Men ja, det är ju sant. Journalist och programledare är det väl främst jag gör. Men sen jag är lite moderator och så skriver jag lite bok nu och lite allt möjligt. Allt i allo. Allt i allo. Jag tänkte på det när jag satt i märke, Camilla, att det är ju konstigt. Nu har jag satt på mig en halsduk. Ja. För jag skulle hit. Men det är ändå svart tröja och en vit t-shirt. Under. Och bara för några veckor sedan så intervjuade jag Antje Jackelén. Och då hade jag jättekonstigt den färgen är ju ganska ovanlig, den rosa, lila. Ja, ja. Och den hade du då? Det är som att det är någon freudiansk grej för att jag alltid någonstans inuti hade velat bli präst. Är det inte konstigt? Det tycker jag inte alls är konstigt att man vill. Det är inte konstigt att man vill, men att det ändå är så här, det är inte meningen att jag skulle ha likadana kläder. Men nu har jag denna då. Ja. För att visa, jag är inte präst, jag är journalist. Du är journalist. Och du är jättevälkommen hit till Benhuset där vi sitter. Och jag skulle vilja be dig om hjälp med en sak. Mm. För att det är så att jag i stigande grad de senaste åren har känt mig att det är som en spricka när det närmar sig jul. En spricka i mig mellan grundberättelsen om julen, grundkänslan, grundstämningen och hur julfirandet sen har blivit för oss eller för mig. Och jag tycker att det där är så knepigt. Ibland så brukar jag tänka på språkfilosofen Wittgenstein. Han har sagt en smart grej. Han sa så här: ibland måste man dra ut ett uttryck ur språket, lämna in det för rengöring och sen kan man sätta det i omlopp igen. Mm. Och lite så tänker jag med julen. Att den skulle behöva liksom en 1000-års service. Mm. 1000-mila service. Ja, avfästas och rengöras och tas i bruk igen. Mm. Och nu när vi lever i skuggan av coronan så tror jag egentligen att den här känslan av oro och längtan har mer med ursprungsberättelsen att göra än vad det här vanliga bekymmerslösa julfirandet har. För det handlar ju ändå om en familj som är långt hemifrån. En styvpappa som har osäkert handlag. En förlossning helt utan skyddsnät och en enorm trötthet efter en väldigt lång ridtur. Och så får de inte plats på hotellet utan de får vara ute i någon barack. Och samtidigt så längtar jag intensivt just nu efter den här bekymmerslösa Rudolf med röda mulen julen så att säga. Jag skulle behöva lite hjälp att nysta i allt det här. Vad tänker du att det finns för likheter mellan ursprungsskeendet och den här coronajulen som vi har framför oss nu? Ser du någon? Mm. Jag tycker man tänker på ganska mycket det. För ibland så blir man ju påmind om man till exempel går hit till Katarina på julen eller någon julotta. Och så vet man har varit där med barnen så här på kring julen och så blir man lite generat påmind om. Just det, så var det ju. Det är ju det julen handlar om. Mm. Och så blir man som du säger. Sen säger du bekymmerslösa Rudolf med röda mulen, för den är ju också ganska pressande och stressande för många. Precis, jo, för all del. Ja, precis. Så jag tänker väl möjligen att den stressen kanske lite mer så här, men det får bli lite som det blir i jul. Just det. Det tror jag kan vara inte så dumt. För då tror jag kanske att om man lugnar ner sig lite grann. För den hysterin, den tycker jag nästan har varit den värsta. Att folk blir så hysteriska kring att det ska vara perfekt. Och att det blir julklappar och grejer i centrum. Och så här, så glömmer man bort en massa andra viktiga saker som handlar mer om stillhet och mystik. Och lugna ner sig och få ro och lite kontemplation och sådär.
Det tror jag möjligen kan man få en liten skjuts in i den här julen. Som kanske mer blir likt det där. Liksom, men vad har vi egentligen som betyder någonting på riktigt? Vad är det som är viktigt på riktigt? Just det. Just det. Men vad är det du vill ha hjälp med? Jo, ja, precis det här alltså. Precis den här frågan. Vad kan vi göra för någonting av just den här julen? Mm. Som ju för väldigt många ändå inte blir så som man är van vid. Mm. Och som också är omgärdad av rädsla och kanske en lång tids ensamhet som på något sätt blir extra påtaglig just kring jul. Mm. Jag förstår det. Jag tänker mig att många som har varit som redan ensamma är ju lika ensamma nu. Mm. Sen finns det de som inte är så vana vid ensamma som blir ensamma nu. Så att det finns ju många fler som upplever sig vara ensamma, tänker jag nu. Och jag tror liksom att jag har tänkt jättemycket på den här coronatiden att det finns någonting fint med att bara få titta på det, att liksom titta på mellanrummen, för det är där vi hamnar i på något sätt. Det var någon som sa häromdagen, if you can't beat it, join it. Alltså det är ju samma, det där med att du vet, om du inte kan göra någonting åt situationen, vilket vi inte kan nu, så kanske man får kroka arm med det här som är svårt och oroligt och mörkt. För jag tror att det är lättare att gå lite liksom vid sidan av den här oron och rädslan. Och man får nästan just kroka arm lite med det. För det gör i alla fall mig lite mindre rädd. Förstår du vad jag menar? Mm. Och sen så titta på det där lilla. Vad är det som betyder någonting? Jag ska bara ta något litet exempel. För jag tänkte så mycket på det här med att det blir inte samma sak för många nu. Och det blir i mycket mindre skala. Men jag kommer ihåg precis när jag hade separerat från min man och mina fina barn fick skutta lite fram och tillbaka där i början. Och Johan då som Anette hade så dåligt samvete för de hyste in sig just, kanske inte ett litet stall, men i ett pytteliten lägenhet som han fick låna av en kompis. Där liksom, han lekte så här, vi låtsas att det är hela av en storm, för de var så himla lite så de nästan lagade mat från sängen. Mm. Och så frågade vi barnen för inte så länge sedan, de är stora nu, så här, vad minns ni mest från den här tiden? Och, så här, och jag vet att han har haft så dåligt samvete. Och då vet jag att de sa, jag minns det mysigaste. Det var den där lilla lägenheten där vi hade hela havet stormar. Det var det mysigaste. Och det tänker jag så mycket på att, om vi nu tänker på barn, för det är ju ändå barnens högtid främst. Mm. Inte bara, men ändå. Mm. Mm. Så ska vi inte glömma bort det, att ligga trängda i en säng, tre personer och laga mat från sängen. Det kan vara det som är det finaste. Just det. Varför tror du? Vad är det som... Vad intressant, för att en av mina finaste jular, då hade jag 40 graders feber och låg på en madrass på ett golv på vårt landställe. Hade någon slags bihålinflammation och så där. Och hela min släkt skulle fira jul där. Och det enda som jag minns nästan, det var de här döda sommarflugorna som låg på golvet. För jag låg på golvet och det gjorde de döda sommarflugorna också. Och så ibland kom det liksom en skinksmörgås. Farande. Och Alvedon och sånt där för att sänka febern. Men i övrigt var det liksom sorlet från familjen. Och när de kom in med sina snöiga stövlar och dunstade dem mot golvet så vaknade jag. Liksom vad fint minne. Så att det var en slags... att vara som vittne till ett skeende men att ändå få vara helt i stillhet. Liksom. Underbart, vilket fint minne. Ja. Jag tycker inte alls att det är konstigt att förstå. Och så fanns det en brasa. Och jag kände ju direkt när den brasan inte var igång eftersom jag låg på golvet. Ja. Och då kunde jag ropa med någon sån här ömklig liten röst och då kom det någon och gjorde brasan. Så du fick en liten roll också? Jag fick en mycket marginell roll. men det var en fin jul. Det var faktiskt en fin jul. Jag förstår dig. Ja. Vad är heligt med julen för dig? Alltså, jag tänker med helighet att det är sånt som inte går att köpa för pengar så att säga. Och för en del människor är det heligt med
med Hammarby, och för andra är det heligt med Prince-konserter, och för en tredje kan det vara heligt med den första isturen eller något. Vad är heligt för dig med julen? Jag förstår så där, ja. Ja, men det är nog heligt. Tyvärr så finns ju inte min mamma med då, och inte pappa heller faktiskt, konstigt nog. Men jag har tagit över en grej som vi alltid gjorde, och det är just, igen, det kan ju låta så töntigt så att jag nästan inte vågar säga det. Men det var det bästa jag visste, det var när mamma och pappa, de var inte alltid sams. Inte alltid, men alltid på julafton. Alltid sams. Okay. Så där som man bara, vad härligt de har det. Ja. Vilken härlig familj vi har nu. Mm. Och sen kom mamma med en lykta, en jättegammal lykta. Och pappa tvingade hon ju också med sig. Och så sjöng, hade de tänt den, och så gick de runt i våra rum och sjöng När juldagsmorgon glimmar. Det var väl ändå fint. På morgonen. Och sen kom man ner, så hade hon satt på lite musik, och sen så skulle man komma ner, och då var det musik, och så var det lite tändbrasa, och så hade mamma gjort, fick man små kakor på julafton. Mormors potatiskakor och så finska pinnar, goda, alltså bra finska pinnar, och lite havreflan och annat, och så fick, ja, det var så underbart. Och det har jag nu gjort, det tar jag ju efter, så att nu är det jag som går runt med den där lyktan. Till dina vuxna barn, ja. Vad fint. Det är heligt. Det måste vara där. Det måste vara där. Ja. Jag förstår. Du har ju faktiskt varit julvärd i tv. Ja. Jag kan nästan inte tänka mig något heligare uppdrag än detta. Nej. Ja, ditt möjligen. Ja, heligt. Ja, det var ju väldigt högt till. Eller så här, direkt så drabbas man av en enorm ödmjukhet över att man tar den. På tal om helig tid, alltså. Man tar människors heliga tid på julafton i anspråk ju. Och ska nå väldigt många. Det är så många som tittar på detta. Så att jag var väldigt ödmjuk, och jag tänkte mycket på att det var viktigt för mig att försöka att tänka mig tittarna framför mig. Liksom, att få så nära. Jag vet nästan aldrig hur mycket att jag har velat tränga igenom kameran så mycket som just den julen. Vad lärde du dig om människors jul utifrån det uppdraget, så att säga? Innan eller efter eller runt omkring? Jag ska säga så här. Jag inriktade mig på att... Jag tänkte så här. Vad ska vara röd tråd i min jul? Och då tänkte jag, det ska vara snällhet. Det får vara hur mesigt som helst. Jag kommer bara prata om snällhet. Prata om vad är det och vad är det människor gör själva som de upplever snällt och så här. Och då gjorde jag en del intervjuer med människor och så där, så fick de komma. Och det var faktiskt häpnadsväckande svårt att få dem att så här, komma på vad är snällt. Och sen när de väl började tänka, ja men det är ju faktiskt snällt. Och så gör jag det och så gör jag det. Och jag kände väl lite så här, men jag tycker klimatet är tillräckligt hårt. Så tänkte jag, nu gör vi all in, bara snällhet. Och det blev ganska fint. Och människor blev ganska det var uppfriskande, tror jag. Vad tror du att det beror på? Det har jag inte tänkt på. Varför har snällhet med julen att göra? Ja, men jag brukar tänka på att när det är såna högtider, så det är ju för mig i alla fall, så blir det som att man bromsar in lite grann. Så vänta, var är vi nu någonstans? Men vi är ju inte snälla till påsk. Nej, kanske inte så snälla. Just julen är vi snälla. Men det är så mörkt. Ja. Tänker jag. Det är så mörkt. Påsken är så full av hopp och ljus. Så att det är så här, och lite sorgligt är det ju ändå alltihopa. Liksom, och det är väldigt, det finns, jag vet inte, det är någonting säkert med vilken årstid det är. Mm. Men också med att man förknippar väl ändå Jesus och lilla Jesusbarnet som någon slags skört och någonting som man behöver ta vara på och ta liksom med försiktighet. Mm. Det kanske någon sånt där. Precis, det motivet finns ju. Mm. Du har också varit generalsekreterare för BRIS. Ja. Det är ju en fantastisk titel. Ja, det är det. Vad är viktigt för barn kring jul? Alltså, det var ju en fin berättelse det här om din för detta man och barnen i det här sänghavet. Mm. Hur har barn det kring jul utifrån de erfarenheterna? Jag tror att alla
behöver tänka på just kanske det perspektivet. Camilla på madrass eller mina barn i säng. Alltså det där att samvaron liksom. Att det är det som ändå, jag tror att det är det som kopplar ihop alla barns önskningar kring julen. Alldeles oavsett hur de har det hemma. Jag tror den här kontakt och att få vara i kontakt liksom, med andra, med familj, med vuxna, med människor tror jag är otroligt viktigt för barn. Och jag tror att ibland så tror jag vi lägger för mycket skuld kring barn, att de är bortskämda eller de bara önskar sig massa julklappar och de vill bara ha mer och mer och aldrig nöjda. Det är ju vi som har skapat det. Om barnen själva fick välja så tror jag att de skulle önska sig väldigt mycket mer samvaro. Och det, jag tror att det är det som är genomgående hela tiden, ett tema på BRIS, att man saknar tid med vår tid. Tid med tid att vara människa tillsammans med någon annan. Mm. Så att, ja. Jag såg på nyheterna igår att Stadsmissionen har jättemycket förfrågningar för att människor har blivit arbetslösa och under pandemin och att de inte har pengar att köpa julklappar och sådär. Mm. Låt oss hoppas att det finns mycket tid till gemenskap då. Ja, och ibland tänker jag så här, det här också att snällhet håller på att försvinna. Sen finns det ett ord som jag tycker är så fint, eller som jag tycker också vi pratar för lite om, men solidaritet. Mm. Och ibland önskar jag så här, om man kunde, för det som är svårt för barn som inte har tillräckligt med pengar eller lever på ett utsatt vis, det är ju att de jämför sig med de andra barnen som det har det. Det sa de också i inslaget. Ja. Och tänk om alla bara kunde dra ner lite på så att det inte behöver vara det här jämförandet hela tiden, utan att för att slösa med tid och den biten, den kan vi ju ändå liksom jämna ut. Den kan vi ju, de allra flesta barn ändå kanske få på ett annat sätt. För att det blir så hysteriska skillnader annars. Mm. Får jag säga en sak till Camilla med julen som jag bara vill påminna om med. Jag kommer ihåg ett barn som sa en gång när vi pratade med ett barn, och så sa hon att det här på fredagen var det då när hon hör en vinkork så här som åker upp, att det är som bara nej. Och då tänkte jag på det, för många människor är vinkorken som åker upp bara vad mysigt. Eller hur? Och nu är det fredagsmy, eller också för barn säkert mamma och pappa tar ett glas och det är mysigt. Men just den här vinkorken som åker upp som kan vara sätta igång helvetet för ett barn. Och de vet exakt vad som kommer att hända. Att det inte stoppar med den där vinkorken. Det tänker jag mycket på kring alla högtider. Men också kring julen. Liksom att det är många barn som har det väldigt svårt med just det. Just det. Jag tänker på... Jag tänker på i en annan församling där jag jobbade så hade vi en ambition att av de gamla som bodde i församlingen att ingen skulle behöva vara ensam på julafton. Så då så skulle vi fira jul i gemenskap. Och jag tror att vi skrev på någon sån här inbjudan att ingen ska behöva vara ensam, välkomna till oss. Och vi skulle bjuda på jullunch och underhållning och gudstjänst och paket och allt vad det var. Och jag satte upp mig och några i min familj som då funktionärer för den här julfirandet i församlingen. Det var bara det att det gjorde också 50 andra tror jag. Men ingen anmälde sig som den ensamma personen som ville bli liksom trakterad på julen. Utan alla ville vara funktionärer. Ingen ville vara den ensamma inbjudna. Nej. Och det tyckte jag var så, det har jag tänkt på ända sedan dess. Att man liksom vill bli tagen i bruk för någonting gemensamt. Mm. Man vill inte bli tyckt synd om. Om du var ensam, säg att du var ensam nu den här julen. Vad skulle du göra då tror du? Så här tänker jag med ensamhet, det är ju det där som du också vet, tänker mycket på tror jag. Men det här med självvald ensamhet och att man inte har valt den. Så att det är så mycket lättare om man nu har själv valt att vara ensam. Mm. Och jag vet att jag valde att vara själv, när min mamma har dött det nyåret så tänkte jag att det här vill jag fira själv. Eller jag kanske lite med min mamma faktiskt, men jag var själv. Och för mig var det helt fantastiskt att kunna, liksom, jag lyssnade på han som alltid har pratat på nyår på radion. Och så han,
Det är så, jag älskar det där nyårstalet han har. Och när man ska tänka på alla sjömän. Och jag har alltid gråtit när jag hör det. Ska vi tänka på alla som är på sjön? Av alla människor ska vi tänka om dem. Men jag kommer ihåg att jag grät så mycket när jag var liten. Så jag älskar det där. Och jag njöt av faktiskt att få ta del av de där grejerna som jag ibland jobbar på andra sidan. Alltså med tv och radio, musik, tända ljus. Men sen, och sen en annan grej som var viktig för mig, det var så här, men jag ska inte äta så här fem kronors nudlar, utan jag gjorde en så här fin mat. Mm. Och en så här halvflaska champagne. Jag gjorde det fint. Mm. Så att, men då vill jag ändå säga det var självvalt. Jag tror att jag hade gjort samma typ idag, att man gör det lite fint för sig. Mm. Och inte slafsa bort det, men som sagt då är det. Jag tycker inte det är så farligt att vara ensam. Nej, jag förstår. Hur kommer den här julen att bli för dig? Hur har du tänkt? Ja, de här barnen som då inte blev förstörda för livet i den här kuddhavet, bollhavet eller kuddsäng, de ska vi fira med allihop. Ja. Vi firar både med gamla familjen och nya. Hur många blir ni? Vi blir 7 personer. Ja, du, jag såg att du satt och hoppade lite. 7 personer, för man tänker aldrig, kommer en joker i leken, va? Man vet aldrig, Nej. Det är någon som är ensam. Då är en del familjer ställer man en tom stol vid bordet där Jesus ska sitta. Det ska vi göra om ingen gäst kommer. Ja. Jag vet inte riktigt om andra kommer reagera på det, men vi gör så. Hälsa från mig. Då gör de. Och vad ska ni göra? Vad blir annorlunda mot hur det brukar vara? Annorlunda blir att vi har några äldre som är ju i riskgrupp, kanske mer än vi andra då. Mm. Så vi ska träffas ute. Så vi får tända lite olika eldar och så ska vi ses ute först på dagen med dem. Det kommer vara fruktansvärt kallt, men så är det ju. Berätta lite om detaljerna kring de här eldarna och det här utevarandet. För att jag sitter nämligen i samma båt och vi ska fira utomhus. Då finns de här trevliga, du vet, som är stabila, inte tänd. Vad heter sådana? Eldkorgar. Eldkorgar? Eldkorgarna. De är så trevliga. Har du ingen sån? Nej. Måste köpa en eldkorg. Jag får göra det. Det får du i julklapp. Ja. Och sen kanske köpa 2. Ja. Och sen så kan du önska dig, så det är så. Och sen så, ja, så mysigt. Och sen så kan man ju, tänker jag, glögg. Glöggen. Lilla korv kan man göra för trots att det är jul. Så ni kommer vara ute på dagen? Och det brukar ni inte vara? Ja, men nej, jag har nu någon liten djuppromenad som jag tycker är så fruktansvärt tråkigt. Mm. Men det är också så här som jag alltid tyckt när jag var liten, man var tvungen att ta en djuppromenad. Julpromenaden. Ja, den tvingar ju också mina barn att ta. Fast alltså, jag själv, det gör du? Jag tycker också det är jättetråkigt. Jag förstår. Okej. Okay. Jag tror det kommer bli härligt att vara ute. Jag har tänkt jättemycket nu också på det här, den här tiden med coronat. Att om man försöker se det lite positivt. Jag tycker faktiskt att man fattar hur härlig naturen är. Hur otroligt viktig naturen är. Mm. Som tröst. Mm. Ja. Och sen, för vi går ju mot årets slut och det har ändå kommit hoppingivande nyheter om att det kanske kommer ett vaccin någon gång nästa år. Och man kan ju fundera på hur det blir då sen om vi bara skuttar tillbaks till hur allting var innan, för att vi har längtat så mycket efter det liv som vi kände igen, så att säga. Mm. Men finns det något från det här året, nu när vi går mot årets slut, som du inte vill tappa bort sen när du har fått en spruta i armen, så att säga? Finns det någonting med den här tiden som är värdefullt för dig, som du vill ha med dig för resten av ditt liv? Ja, men då möjligen det där lite bättre på att se det lilla i det stora. Det tycker jag faktiskt att jag har blivit bättre på rent personligen. Mm. Sen är jag lite besviken på att jag trodde nog att vi människor skulle bli men lite mer som det var i början, det där det liksom, på tal om solidaritet som vi pratade om, men liksom någon slags känsla av att man hjälps åt. Det vet jag att människor gör nu också, verkligen, och jag vet att oerhört många människor lider av att inte kunna göra mer om man hjälper sina släktingar och sådär, men jag tänker mer samhället i stort. Vi pratade om det lite innan vi rullade igång här. Den här frustrationen över. Och det här som har blivit så tydligt. Liksom, hur vi ser på. Jag har haft så mycket blick på barn. Men nu liksom, när man tittar på äldre. Våra äldre vänner. I det här samhället. Så tycker jag faktiskt att jag känner mig. Jag tycker det känns skamligt faktiskt.
Jag hade önskat att det hade kommit igång ett större samtal kring det. Mm. Att, hur vi ser på våra äldre. Mm. Vad kan vi göra då för att det ska bli så? Ja, vad tror du? Du och jag. Vad ska vi hitta på? Ja, vad ska vi hitta på? Vi får ta med oss den tanken. Ja, jag tycker nog faktiskt att det är viktigt. Ja. Så man nog fråga dem. Du sa så fint att man vill ha en roll. Du var eldvakt där och du sa någon annan att man fick... Jo, man ville bara vara volontär. Mm. Och det tror jag också så här, är man äldre så... Att man inte bara blir borträknad. Alla vill ha en roll. Och som sagt, självklart inte känna sig som ett offer eller överflödig. Eller... Mm. Vi måste hitta ett sätt att få in... alla människor i samhället som man har känner sig av unik eller viktig liksom, tycker jag. Måste vi klara, Kattis. Vi gör det. Ja. Ja, vi får försöka i alla fall. Ja. Och god jul, Kattis. Jag går ju själv. Nu ska vi få höra lite musik. Så låt det brinna, låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus jordens barn. Jag såg en stjärna falla, det var i natt när alla sov. Jag vet, jag önskade att du var nära. För en minut sen brann den, en sekund så försvann. Jag sjöng dem om fred på jorden. Jag ville tro de slitna orden. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Glömmer. Tänd
små.